Ice. Bajs? Nej, ice. En växande? Det låter fisken! Min! Nu är du kan syna! Du säger det, jag sa saker! Nej, jag är en hög! Det är inte troligt! Men jag ska trycka in det, du kan böja dem här. Jaha. Hä? Nej, utanför tandraden. Exakt, sådär! Och så kör du samma sak med andra. Hej och välkomna! Idag ska jag göra en... Vad heter den? Varsågod? Vad heter den igen? Say what challenge! Say what challenge! Jag är lite glad. Okej, vad händer nu då? Nu kan du, du kan tala. Ja, jag tala. Ja, det är så. Aha, ska jag ha våra i samtidigt? Okej, du tala. Haha, gillar ice. Haha, gillar ice. Min pappa gillar ice. Ice. Bajs? Nej, ice. Majs. Min pappa gillar majs? Ja. Ah, yes! Min näsa är varm. Min näsa är varm. Össa. Min näsa är varm. Ja? Min tur! What? Jag ser en ko! Jag ser en ko. Jag ser en ko! Jag ser en ko. Jag ser en ko. Jag ser en ko. Komo! Ja, ja! Bruna hästar är fina. Fint! Mina hästar är fint. Bruna! Bruna hästar är fint. Ja! Är ni rädda? Är ni ready? Höst heter hal på engelska. Har. Höst heter hal på engelska. Höst heter hal på engelska. Har. Hörs det fall på engelska? Ja, va? Hör, jag är en het tiger. Hör. Ja, va? Hör, gud, jag är en het tiger. Mor. Hör, jag är en het tiger. Mor, jag är en het tiger. Ja, va? Het. Ja. Okay. Bovla är kul. Bovla är kul. Ja. Mamma, titta en hund. Mamma, titta en hund. Denna duk är fin. Denna duk är fin. Oh my god, det är fett enkelt. Nej, jag är röst. Älskar ostmums. Älskar ostmums. Det är alltså stor mun. Det här är ingen skillnad från det vanliga livet liksom. En yxande känguru. En yxande känguru? En växande? Yxande. En växande? En yxande. Byxande. Uxande. Hyxande. Uxande! Boxande! Ja! En boxande! Nej, jag är en hög! Det är så roligt! Lugn. Jag är en fisk. Lugnt. Jag är fisk. Lugn. Jag är fisk, eller? Lugn. Jag är fisk. Alltså, jag hoppar i... Kluck, jag är fisk. Det låter fisken! Lugn. Mjau. Lugn! Rum, jag är fisk. Fisk. Jag så. Va? Blubb! Ja, oh, blubb! Blubb, jag är en fisk! Nu, oh. När du kan fiska låta blubb. Då säger jag blubb, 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 blubb. Titta, en hund! Titta, en hana? En hund! Titta, en hund! Uff. Yes! Yeah! Du kan simma! Även djur kan simma. Rovdjur kan simma. Min! Nu du kan syna! Nu du kan syna! Du kan syna! Min bror! Ja! Kan min bror kan simma. Ja! Ett lucil åtta! En lucil där ett lucil åtta! Ett lucil är åtta! Ett lucil är åtta! Ett lucil! En apelsin! Lucil! Lucil är borta! Ja! En under vatten. En arg under vatten. En under vatten. En amöba. Ja. Åh, snyggt. Hör lam. Va? Hör lam. Får för lam. Ja. 100%. Kan inte hitta hem. Kan inte hitta hem. Eller hem då om man ska vara. Hem. Kan inte hitta. Du hem.
Kan du hitta duschen? Duschen. Va? Kan ni inte hitta duschen hem? Hem. Vad gör du? Jag kan inte andas. Buffen! Buffen? Ja. Vad är buffen? Jag vet inte. Idolerna är rarrenta. Idolerna är rädda. Idolerna är rarrenta. Rör. Idolerna är rarrenta. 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 Varrenta. Inte re. Re. Varrenta. Idolerna är rarrenta. Rarrenta. Idolerna är rarrenta. Du säger det alltså. Idolerna är rarrenta. Rrrr. Idolerna är nakna. Var är renen? Jaha, barnbenta. Benbenta. Var? Var? Varrenta. Varrenta, va? De har ingenting på renen. Ja, barfota. Nej, inte fötterna. Barbena. Nästan. Barnbenta. Ja, varrenta. Barnbenta. Ja, rur. Rrrr. Nej, rur. Kallt. Rur, inte... Brrr. Mrrr. Idola är barbenta. Burr. Burr? Men säg inte burr när du fryser. Men säg... Nej, nej, nej. Rrrr. Ja, inte. Rrrr. Klar? Ja. Oj. Det fan lyckades du! Jan. Nej, Jan. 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 Rinan. Jan. Jan! Okej. Tack för ni kollat! Hejdå! Likea, subscribe, hejdå! Allt sånt där har jag på Youtube. Likea, kommentera, gilla video. Glöm inte att ge en shoutout. Hej, hejdå! Hejdå! Gör det! Hejdå!